Jag må hon leva ut i 100 år. Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva. Ja visst ska hon leva ut i 100 år. Ett villfarligt leve för Marta, hon lever i pip. Hurra, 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 hurra. Ett litet smil, får vi det? Får vi ett litet smil? Hej, hej, hej. Okay, no.